Jag vill ha kåt. Häng igen nu. Ja. Du slår en husse. Nej. Hej, Molle. Tänk dig det som var pengar nu eller? Tänk dig. Hej, gick mig nu är polisen. Lacka för bli. Jävligt lugnt. Lacka för bli. Jävligt lugnt. Jävligt lugnt. Någon polis här. Ner på fältet. Nej. Kom igen. Det är det bästa polisen. Nej, lugna dig ner dig. Åh jävlar. Okej. Du tar det jävligt lugnt. Alltså, vi maskerar här. Fy fan, det funkar bra. Nej, gå inte nära mig. Pengarna. Kom igen nu. Kom igen. Ja, jag tror han läkar. Nu. Angry mode on. Okej, on. Är du med på dicken nu då? Är du med på dicken nu? No. We don't like. We don't like this. Kött. I'm. Ger du upp? I really don't like. Yes. Ger du dig? I like. Hey, lägg upp den här filmen. Just up, stand up.